För vilka positiva heltalsvärden på A så är den här kvoten mindre än 1. Jag tecknar kvoten 36 delat med A delat med 10. Sådär. Och om den här kvoten ska vara mindre än 1, vad gäller då för den här nämnaren? Ja, en kvot blir mindre ju större nämnare jag har och är täljare och nämnare lika stora så blir kvoten 1. Alltså måste det här talet då vara sådant att det är större än 36. Så A genom 10 är större än 36. Och då om någonting delat med 10 är större än 36 då måste A är då större 36 gånger 10, alltså 360. Så det är alltså talen 361, 362, 363 och så vidare.